Men hur ska man tänka när det gäller material då? Ja, det viktigaste tycker jag är att det är ett material man tycker om. Mm. Och då titta på att ha i händerna. Mm. Men generellt kan man säga att ull är lättare att arbeta med. Mm. Bomull är stumt, mm. oelastiskt. Inte så förlåtande. Nej. Trevlig ullkvalitet. Och sen tycker jag man ska tänka lite på färger. Just det. Som det du nämnde om mössan, att det är lite skiftningar i det. Ja, ser lite levande ut. Det ska man ju inte vara rädd för, att det skiftar lite. Och det blir ju så när man växtfärgar. Så blir ju eller garnet lite melerat. Mm. Man kan se där. Eller att man har det naturfärgat. Absolut. Det vill säga att det inte är färgat helt enkelt. Utan har sin naturliga färg. Det man kan tänka är väl att man använder växtfärgning. Mm. Och då ser man ju också att det är inte de här skarpa färgerna som kommer i början på 1800-talet när man börjar anilinfärger som blir väldigt skarpa och inte så levande kanske på det sättet. Vi vill bara titta på de här, det är ju samma färgbad som mössan också. Och det här är krappfärgat. Det här, den rullen är faktiskt lite grått garn. Mm. Så det är ljusgrått som är färgat. Medan de här är vita. Och då ser man att det är olika efterbad. Som gör att de blir mindre och mindre färg. Nu har vi tittat på material och lite färger och sånt. Men hur stickade man? Stickar man som vi gör idag? Förmodligen inte. Inte riktigt. Eller vi. Inte som vi stickar i Sverige generellt idag. Med tråden över vänster pekfinger. Mm. Utan nästan helt säkert som man ofta ser i England och USA till exempel. Mm. Med tråden i höger handen istället. Okay. På det sättet kan man sticka ännu hårdare. Det blir samma maskor, rät och aviga. Mm. Men när man kastar med höger handen, då blir det som en snara som man drar åt maskorna. Så de blir lite högre och smalare. Okay. Och det tajtar till mönstren. Får du samma elasticitet? Inte riktigt. Det blir lite tätare. Men lite överkurs. Det är roligt då. Men man ska inte skämmas om man kör vanliga sättet. Absolut inte. Ja. Skämmas är överskattat. Det är levnadsregeln. Eller hur? Ivar, det här var jätteroligt att prata. Jag hoppas att vi kan få göra fler varianter på det här. Och att du får bli färdig med din tröja. Ja. Så tack ska du ha. Tack själv. Mm. Tack ska ni ha för att ni har tittat.